Petrus första brev, kapitel 1 Från Petrus, utsänd av Jesus Kristus, till de judiska kristna som har jagats bort från Jerusalem och bor kringspridda i Pontus, Galatien, Kappadokien, provinsen Asien och Bitynien. Kära vänner, Gud vår far utvalde er för länge sedan och visste att ni skulle bli hans barn. Och den helige Ande har varit verksam i er så att ni lyder Jesus Kristus, som har renat er med sitt blod. Jag ber att Gud ska ge er all den nåd och frid som ni behöver. All äran tillhör Gud, vår Herres Jesu Kristi far. Genom hans gränslösa godhet har vi fått förmånen att bli födda på nytt så att vi nu är medlemmar i Guds egen familj. Nu lever vi i hoppet om ett evigt liv, eftersom Kristus uppstod från de döda. Vi ska ärva ett evigt rike som aldrig kan förstöras eller blekna bort och det väntar på oss i himlen, utom räckhåll för all förstörelse och Gud ska genom sin mäktiga kraft se till att ni tryggt och säkert kommer dit och kan ta emot hans frälsning, eftersom ni tror på honom. Den ska bli er vid tidens slut. Gläd er därför att jubla. En underbar glädje ligger framför oss, även om vi för en tid kan få det svårt här nere. Prövningar måste komma för att sätta er tro på prov och visa om den är tillräckligt stark och ren. Som guldet renas av elden kommer er tro att prövas. För Gud är den mycket mer värd än guld. Om er tro överlever prövningens eld kommer den att ge er ära och härlighet den dag Jesus kommer tillbaka. Ni älskar honom fast ni aldrig har sett honom, och även om ni inte ser honom tror ni på honom och blir fyllda av en obeskrivlig, jublande och himmelsk glädje när ni tänker på hans återkomst. Då är ni vid målet för er tro och är räddade för all evighet. Det var denna frälsning som profeterna inte helt kunde fatta. De ville så gärna förstå vad den nåd som de profeterade om egentligen betydde. Kristi Ande inom dem förutsade vad som skulle hända. Jesus Kristus skulle först möta lidande och sedan härlighet. De undrade när allt detta skulle hända och hur världen då skulle se ut. Gud lät dem då veta att detta inte skulle äga rum under deras egen livstid utan många år senare. Först nu har äntligen dessa goda nyheter nått er genom oss som har uppdraget att sprida dem. Den helige Ande som blev sänd från himlen till vår hjälp har med kraft talat genom oss. Vårt budskap är så underbart och fantastiskt att till och med änglarna i himlen längtar efter att få veta mer om det. Var alltså uppmärksamma och på er vakt. Var förväntansfulla när ni tänker på vad Gud har i beredskap åt er när Jesus Kristus kommer tillbaka. Lyd Gud, ni är hans barn och ska inte längre leva som på den tiden när ni gjorde det onda därför att ni inte visste bättre. Nu ska ni vara heliga i allt ni gör, precis som Herren är helig, han som tog emot er som sina barn. Han har själv sagt, ni måste vara heliga för jag är helig. Och kom ihåg att er himmelska far, som ni ber till, inte har några favoriter när han dömer. Han ska med fullkomlig rättvisa döma er för allt ni har gjort. Lev därför med respekt för honom medan ni lever som främlingar här på jorden. Gud betalade en lösensumma för att rädda er från det meningslösa liv som era förfäder levde. Det var inte av guld eller silver, som ni mycket väl vet, utan han betalade för er med Kristi eget dyrbara blod. Jesus var Guds syndfria och felfria lamm. Gud utvalde honom till detta långt innan världen skapades, men det är först nu i dessa sista dagar som hans frälsningsplan står klar för er. Därför kan ni tro på Gud som har uppväckt Kristus från de döda och tagit honom till sig. Nu kan er tro och ert hopp vila uteslutande på honom. Ni har accepterat sanningen och därför kan ni nu ha en uppriktig kärlek till varandra. Ni har renats från själviskhet och hat genom er tro att Kristus kan frälsa er. Se därför till att ni verkligen älskar varandra innerligt och helhjärtat. Ni har ju blivit födda till ett nytt liv. Det ni har fått av era föräldrar kommer att vissna bort. Ert nya liv kommer att vara i evighet, för det kommer från den skapande kraften i Guds eget ord, Jesus Kristus, hans evigt levande budskap till människorna. Vårt fysiska liv vissnar bort som gräset när det blir brunt och torrt. All vår egen härlighet är som en blomma. När dess tid är ute slokar den och faller av. Men kraften i Guds ord består i evighet. Det är de goda nyheter som predikats för er. Kapitel 2 Gör er därför av med era hatkänslor. Ge inte bara sken av att vara goda. Sluta upp att vara ohederliga och avundsjuka och att prata bakom ryggen på andra. Om ni har smakat Herrens godhet och kärlek, så be om mer som när ett spädbarn ropar efter mjölk och växer starka i Herren Kom till Kristus, den levande grundsten som människor har dömt ut men som är utvald och värdefull i Guds ögon. Nu har ni blivit levande byggnadsstenar som Gud kan bygga sitt hus med på den utvalda grundstenen, Jesus Kristus. Ni är dessutom hans heliga präster. Kom därför till Gud och ställ era liv till hans förfogande. Det är ett offer som han tar emot med glädje på grund av Jesus Kristus. Skriften uttrycker det så här ”Se, jag sänder Kristus som den utvalda och dyrbara grundstenen i min församling, och de som tror på honom ska aldrig bli besvikna.” Detta gäller alltså er som tror. Om de som dömer ut honom sägs det istället att ”den sten som byggnadsarbetarna kasserade har blivit grundstenen. Den kommer att vara i vägen för dem och ligga så stadigt att den får dem att falla. Så är det bestämt, eftersom de inte vill lyssna till och lyda Guds ord. Därför måste deras straff följa. De kommer att falla. Men ni har det inte på det sättet, för ni är utvalda av Gud själv. Ni är kungens präster, heliga och rena. Ni är Guds eget folk och ska berätta om honom som ledde er ut ur mörkret till sitt underbara ljus. En gång var ni mindre än ingenting. Nu är ni Guds eget folk. En gång var ni mycket okunniga om Guds godhet. Nu har hela ert liv förvandlats av den. Kära vänner, ni är bara gäster här. Eftersom ert verkliga hem är i himlen ber jag er att hålla er borta från denna världens ondska och själviskhet som påverkar och skadar er. Tänk på hur ni umgås med dem som inte tror, för även om de är misstänksamma mot er och angriper er nu kommer de till slut att prisa Gud för era goda gärningar när Kristus återvänder. Följ alla lagar och rättsregler och lyd regeringsmakt och ämbetsmän. Han har ju utsett dem till att straffa alla som handlar orätt och till att hedra dem som handlar rätt. Det är Guds vilja att ert föredömliga sätt att leva ska tysta ner dem som dåraktigt fördömer det glada budskapet om Kristus utan att känna till vad det kan göra för dem, eftersom de aldrig har känt dess kraft. Ni är fria från lagen, men det innebär inte att ni är fria att handla orätt. Utnyttja er frihet så att ni alltid gör Guds vilja. Visa respekt för alla. Älska de kristna överallt. Frukta Gud och lyd myndigheterna. Ni som är slavar måste respektera era ägare och göra vad de säger till er, inte bara om de är vänliga och goda utan också om de är hårda och orättvisa. Om ni ärligt försöker göra Guds vilja är ni under hans särskilda omsorg när ni lider orättvist. Naturligtvis har ni inget beröm att vänta om ni visar tålamod när ni straffas för att ni handlat fel, men om ni handlar rätt och lider för det och visar tålamod under lidandet, då behagar ni Gud. Sådant lidande är en del av den uppgift som Gud har gett er. Kristus som led för er är ert föredöme. Följ i hans fotspår. Han syndade aldrig och aldrig kom ett oöverlagt ord över hans läppar. När han led hotade han inte att ge igen. Han lämnade saken åt honom som alltid dömer rättvist. Trycket av våra synder tyngde hans kropp och sinne när han dog på korset för att vi skulle bli befriade och i fortsättningen kunna leva rättfärdigt. Hans sår har läkt våra ni gick bort från Gud, precis som får som går vilse, men nu har ni återvänt till er herde och beskyddare som ser till att ni är trygga från alla angrepp. Kapitel 3 Ni gifta kvinnor bör rätta er efter era mäns planer. De av er som är gifta med män som ännu inte tror på Herren kan vinna dem för honom genom ett respektfyllda och rena sätt. Era gudfruktiga liv kommer att tala till dem bättre än ord. Var inte för upptagna med ert yttre, smycken, vackra kläder och frisyrer. Var måna om er inre skönhet och den bestående skärm som ligger i ett stilla och mjukt sinne. Det är dyrbart inför Gud. Denna inre skönhet fanns hos de gudfruktiga kvinnorna i gångna tider. De trodde på Gud och rättade sig efter sina män. Sara till exempel lydde sin make Abraham och hedrade honom som husets Herre. Gör så ni också. Följ i hennes fotspår som goda döttrar och gör vad som är rätt. Då kan ni leva i trygghet. Ni gifta män måste ta väl hand om era hustrur. Tänk på deras bästa, inte bara för att de är de svagare. Hedra dem och håll dem högt. Kom ihåg att du och din hustru tillsammans delar Guds välsignelser. Och om du inte behandlar henne som du bör kommer du inte att få svar på dina böner. Och nu ett ord till er alla. Ni bör vara som en enda stor och lycklig familj, fyllda av sympati för varandra och älska varandra med ömhet och ödmjukhet. Betala inte tillbaka ont med ont. Ge inte igen mot dem som säger något ovänligt mot er. Be istället att Gud ska hjälpa dem, för han vill att vi ska vara vänliga mot varandra. Det är något som han välsignar oss för. Om du vill leva ett lyckligt och gott liv, så behärska din tunga och hindra dina läppar från att sprida lögner. Vänd dig bort från det onda och gör det goda. Försök att leva i frid, även om det kostar dig personlig ansträngning och uppoffring. Herren vakar nämligen över sina barn och lyssnar till deras böner, men Herrens ansikte är vänt från dem som gör ont. I allmänhet är det ingen som gör er illa för att ni vill göra gott, men även om någon skulle göra det, så ska ni inte bli rädda eller oroliga. Håll fast vid er tro på Kristus, er Herre, och om någon frågar er varför ni tror som ni gör, så ska ni vara beredda att berätta det för honom på ett mjukt och respektfullt sätt. Gör det som är rätt. Om människor sedan säger emot er och kallar er för allt möjligt, kommer de att skämmas över sig själva, eftersom de helt falskt har anklagat er när ni bara har gjort vad som är gott. Kom ihåg att om Gud vill att ni ska lida, så är det bättre att lida för att ni gör gott än för att ni gör ont. Kristus fick också möta lidande. Trots att han själv var fullständigt oskyldig och inte hade gjort någon som helst synd, fick han dö för oss och våra synders skull. Han gjorde det för att föra oss hem till Gud. Men trots att hans kropp dog, fortsatte hans ande att leva och han besökte de dödas andar som var i fångenskap i dödsriket och predikade för dem. De hade långt före Noas dagar vägrat att lyssna till Gud, fast han tålmodigt väntade på dem medan Noa byggde arken. Bara åtta personer blev räddade från att drunkna i den fruktansvärda översvämningen. Detta är en förebild för dopet. I dopet vittnar vi om att vi har blivit räddade från döden och domen genom Kristi uppståndelse. Inte därför att våra kroppar tvättas rena av vattnet, utan därför att vi i dopet vänder oss till Gud och ber honom rena oss från synden. Och nu är Kristus i himlen och sitter på hedersplatsen bredvid Gud och alla himlens änglar och makter böjer sig inför honom och lyder honom. Kapitel 4 Eftersom Kristus har gått igenom lidande och smärta, måste ni vara inställda på det också. Kom ihåg att synden förlorar sin dragningskraft när er kropp lider. Ni ska inte tillbringa resten av ert liv med att jaga efter ogudaktiga njutningar, utan istället vara ivriga att göra Guds vilja. Låt det räcka med det ni tidigare har upplevt av sexuella utsvävningar och begär, dryckenskap och festande, och den förnedring som ligger i att tillbe andra gudar. Naturligtvis blir era gamla vänner förvånade när ni inte längre med förtjusning delar deras liv i utsvävningar och de kommer att skratta åt er och visa er både förakt och hån. Men kom ihåg att också de en dag måste möta allas domare, han som dömer både levande och döda. De kommer att straffas för sin livsföring. Därför predikades de goda nyheterna till och med för de som var döda, dränkta i översvämningen så att de ändå skulle kunna leva i Anden, som Gud lever, även om de var fysiskt döda. Tidens ände är snart inne. Be därför med allvar och eftertanke. Och viktigast av allt, fortsätt att visa varandra kärlek, för kärleken överskyler många av era fel. Öppna med glädje era hem för dem som behöver en måltid eller en plats där de kan övernatta. Gud har gett var och en av er speciella gåvor. Se till att ni använder dem till att hjälpa varandra och till att förmedla Guds många olika välsignelser till andra människor. Är du kallad till att predika? Tala då Guds ord till andra. Är du kallad att hjälpa andra? Gör det med all den kraft och energi som Gud ger, så att Gud blir förhärligad genom Jesus Kristus. Honom tillhör äran och makten i evigheternas evighet. Amen. Kära vänner, bli inte förvirrade eller förvånade när ni möter de svåra prövningar som ligger framför er för det är inte något ovanligt som händer er. Var istället glada, för dessa prövningar ska göra er till Kristi medbröder i hans lidande. Då ska ni efteråt med glädje få dela hans härlighet den dag då han kommer igen. Förlora inte er glädje när man förbannar och förolämpar er för att ni är kristna. För när det händer kommer Guds ande att fylla er med sin härlighet. Låt mig inte få höra att någon av er är i svårigheter på grund av mord, stöld, bråk eller för att ha snokat i andra människors angelägenheter. Men det är ingen skam att lida för att man är en kristen. Prisa Gud för förmånen att få tillhöra Kristi familj och bära hans namn. Nu är det dags för domen och den måste börja bland Guds egna barn. Om till och med vi som är kristna måste dömas, vilket fruktansvärt öde väntar då inte de som aldrig har trott på Herren? Om de rättfärdiga med knapp nöd blir frälsta, hur ska det då gå för de gudlösa? Om ni därför lider enligt Guds vilja, bör ni fortsätta att göra det som är rätt och lita på den Gud som skapade er, för han kommer aldrig att överge er. Kapitel 5 Och nu ett ord till er som liksom jag är ledare i församlingen. Jag har med egna ögon sett Kristus dö på korset, och jag ska tillsammans med er också dela hans ära och härlighet när han återvänder. Jag ber er att vara herdar för Guds jord. Ta hand om alla i församlingen utan minsta ovilja. Gör det inte för att ni ska tjäna på det, utan därför att ni är ivriga att tjäna Herren. Uppträd inte som härskare och tyranner, utan led dem med ett gott föredöme. Då ska ni få er belöning. När överherden kommer, en evig delaktighet i hans härlighet och ära. Ni yngre män bör se upp till de äldre som era ledare, och ni bör alla tjäna varandra med ödmjukhet. Gud ger särskilda välsignelser till dem som är ödmjuka, men de som är stolta får ingen del av detta. Om ni vill böja er och göra er små under Guds mäktiga hand, så kommer han att upphöja er när hans tid är inne. Låt honom få ta hand om alla era bekymmer och sorger, för han vill alltid det bästa. Akta er för Satan, er dödsfiende. Han stryker omkring som ett hungrigt, rytande lejon och söker efter ett offer som han kan slita sönder. Stå emot hans angrepp med beslutsamhet. Tro på Herren. Kom ihåg att andra kristna över hela världen också går igenom samma lidande. När ni har lidit en liten tid kommer vår Gud, som är full av godhet genom Kristus, att ge er sin eviga ära. Han ska själv komma och hämta er och föra er till sin härlighet och göra er starkare än någonsin. Honom tillhör makten över allting i evigheternas evigheter. Amen. Jag skickar det här brevet till er genom Silvanus, som har mitt fulla förtroende. Jag hoppas att mitt korta brev har uppmuntrat er. Jag ville tala om för er hur stor Guds godhet är och hur mycket han bryr sig om er. Vad jag har skrivit här bör hjälpa er att stå starka i Guds kärlek. Församlingen här i detta Babylon, Rom, sänder sina hälsningar. Min son Markus hälsar också. Omfamna varandra i kristen kärlek. Frid till er alla som tillhör Kristus. Petrus. Petrus andra brev, kapitel 1 Från Simon Petrus, Jesu Kristi tjänare och utsänd av honom till alla som har samma tro som vi på Jesus Kristus, vår Gud och frälsare. Tänk på hur dyrbar denna tro är och hur rättfärdig och god han är som ger samma tro till var och en av oss. Jag ber att ni ska få uppleva mer och mer av hans godhet och frid genom att lära känna honom bättre och bättre. Eftersom vi känner honom har vi också genom hans gudomliga makt tillgång till allt som vi behöver för vårt liv och vår tjänst för honom. Ja, han delar med sig av sin egen härlighet och godhet till oss. Han har också gett oss det fantastiska löftet att rädda oss ut ur det elände som människan genom sin egoism har orsakat här i världen och ge oss sitt eget sinne. Därför är det viktigt att er tro blir synlig genom att ni lever rätt och att ni måste lära känna Gud bättre och bättre och upptäcka vad han vill att ni ska göra. Då förstår ni att ni inte får ge efter för era egna önskningar och drifter. Om ni kan leva efter detta märker ni snart att Gud får mer och mer av er uppmärksamhet. Det får i sin tur i resultat att ni börjar tycka om andra människor och uppskatta deras sällskap och slutligen älska dem med innerlig kärlek. Ju längre ni fortsätter på detta sätt, desto mer kommer ni att växa till i andlig styrka och bli användbara för vår Herre Jesus Kristus. Den som inte är angelägen om att utvecklas på detta sätt är verkligen kortsynt och har glömt att Gud har befriat honom från det gamla syndalivet så att han nu kan leva ett sunt och rättfärdigt liv för Herren. Jag ber er, mina kära bröder, att ni fattar ett klart beslut om att ni vill vara bland dem som Gud har kallat och utvalt. För då ska ni aldrig falla och gå förlorade. Och Gud ska öppna himlens portar för er och ge er fritt tillträde till vår Herres och Frälsares Jesu Kristi eviga rike. Jag tänker fortsätta att påminna er om detta, även om ni redan känner till allt sammans och också lever efter det. Men Herren Jesus Kristus har visat mig att mina dagar här på jorden är räknade och att jag snart ska dö. Så länge jag är kvar här tänker jag fortsätta med mina påminnelser. Jag hoppas att jag kan inpränta dem så klart i ert medvetande att ni kommer ihåg dem långt efter det att jag har gått. Det var verkligen inga sagor vi berättade för er om Herrens Jesu Kristi kraft och att han ska komma tillbaka. Jag har med egna ögon sett hans glans och härlighet. Jag var där på det heliga berget när han strålade av den härlighet som han fick från Gud, sin far. Jag hörde Guds röst från himlen när han sa, ”Detta är min högt älskade son, han är min stora glädje”. Vi har alltså sett och fått bevisat att det som profeterna sa för länge sedan verkligen också har gått i uppfyllelse. Ni gör väl i att med största uppmärksamhet studera allt som de har skrivit. För deras ord är som ljus som lyser upp mörka vrår och hjälper oss att förstå mycket som annars skulle vara dunkelt och svårbegripligt. När ni tränger in i den underbara sanningen i profeternas ord kommer ljuset att gå upp också för er och ni kommer att förstå. Ljuset från morgonstjärnan Kristus kommer att upplysa er i ert inre Tänk på att de profetior som finns nertecknade i skriften är ord från Gud. De kan varken framföras eller förstås av någon människa utan den helige Andes medverkan. Kapitel 2 Men det fanns falska profeter också på den tiden, precis som det kommer att uppstå falska profeter bland er. De kommer att ljuga om Gud och till och med vända sig mot sin Mästare och Herre som har köpt dem fria men de ska få ett snabbt och fruktansvärt slut. Många kommer att följa dem, lurade av deras förkunnelse att det inte är fel att leva i utsvävningar. För deras skull kommer Kristus och hans frälsningsväg att bli vanärade. I sin girighet och maktlystnad kommer de att göra vad som helst för att få grepp om er. Men Gud fördömde dem för länge sedan, och de går mot sin undergång. Gud skonade inte ens de änglar som syndade, utan kastade ner dem i en avgrund där de är fängslade i mörker till domens dag. Och han skonade inte någon av de människor som levde för länge sedan, före den stora översvämningen. Bara Noa, den enda som bekände sin tro på Gud, blev räddad tillsammans med sju familjemedlemmar. Hela den gudlösa världen blev fullständigt utplånad när Gud dränkte jorden i vatten. Vid ett senare tillfälle jämnade han städerna Sodom och Gomorra med marken askhögarna efter dem har blivit ett varnande exempel för ogudaktiga i alla tider. Men samtidigt räddade Herren Lot ut ur Sodom, eftersom han var en god man och led av den fruktansvärda ondska som han dag efter dag tvingades se omkring sig. På samma sätt kan också Herren rädda både er och mig från de frästelser som omger oss och fortsätta att straffa de ogudaktiga ända till den dag då den slutliga domen kommer han är särskilt sträng mot dem som följer sina egna onda drifter och mot dem som är stolta och oresonliga och inte drar sig för att håna Gud den Högste själv i all hans härlighet. I sin fräckhet visar de ett förakt för andemakter som inte ens änglarna från sin höga position skulle uttala sig nedsättande om inför Herren. Men falska lärare är dårar. Man kan inte tro att de är tänkande varelser. De liknar djur som är till bara för att fångas och dödas. De gör vad som faller dem in och skrattar åt något som de inte begriper. Som djur kommer de också att dödas. Den lön de hade räknat med uteblir. De festar mitt på ljusa dagen och de är en förolämpning mot er genom sitt dubbelliv eftersom de ju deltar i era kärleksmåltider som om de var hederliga människor. Ingen kvinna undgår deras utmanande blickar och de får aldrig nog av synd. De leder människor vilse och är duktiga på att leva på andras bekostnad. De är dömda och under förbannelsen. De har övergett den goda vägen och gått vilse som Biliam, Bosors son, som älskar att lura till sig det som tillhör de andra. Men Biliam blev hejdad i sin galenskap när hans åsna talade till honom med människoröst och tillrättavisade honom. Dessa människor är som uttorkade brunnar, som lovar mycket men inte åstadkommer någonting. De är lika opolitliga som moln som drivs omkring av stormvindarna. De är dömda till evigt mörker. De skryter högfärdigt om sina synder och erövringar och med sitt sätt att leva lockar de tillbaka dem i synd som just har bestämt sig för att lämna sitt gudlösa liv. Man blir inte frälst genom att göra goda gärningar, säger de. Så ni kan lika gärna synda, gör vad ni vill, var fria. Men de som erbjuder denna frihet från lagen är själva slavar under synd och förnedring för en människa är slav under det som behärskar henne. Och när en person har flytt från världens orenhet genom att lära känna vår Herre och Frälsare Jesus Kristus och sedan blir insnärjd i synden och blir dess slav igen, får han det värre än han hade det förut. Det skulle ha varit bättre om han aldrig hade lärt känna Kristus, än att först höra om honom och sedan vända ryggen åt allt det som överlämnats till honom. Det finns ett gammalt ordspråk som säger att hunden återvänder till sina spyor och att det tvättade svinet snart vältrar sig i smutsen igen, så är det med dem som vänder tillbaka till sina synder. Kapitel 3 Detta är mitt andra brev till er, kära bröder, och i båda två har jag velat påminna er om sanningar som ni redan känner till. Det gäller både de heliga profeternas förutsägelser och de ord av vår Herre och Frälsare som vi apostlar har fört vidare till er. Först av allt vill jag påminna er om att i den yttersta tiden ska det komma fräcka människor som kommer att göra allt det onda de kan tänka ut. De kommer att driva med er och säga ja så Jesus lovar att komma tillbaka? vad har ni honom?” Nej, ni kan vara lugna för att han aldrig kommer. Allt har varit sig precis likt ända sedan världen blev till, eller hur? De glömmer medvetet att Gud en gång dränkte hela jorden med en väldig översvämning långt efter det att han genom sitt ord hade skapat himlen och format jorden ur vatten. Men nu har Gud befallt att jorden och himlen ska sparas till en väldig eld på domens dag, när alla ogudaktiga människor ska förgås. Men glöm inte, kära bröder, att för Herren är en dag som tusen år. Han fördröjer inte sin utlovade återkomst, även om det ibland kan tyckas så. Han väntar av det goda skälet att han inte vill att någon ska förgås och ger därför syndare mer tid att omvända sig. Herrens dag ska verkligen komma, lika oväntat som en tjuv, och då ska himlarna försvinna med ett fruktansvärt dån och himlakropparna ska upplösas i eld och jorden och allt som finns på den ska brännas upp. Eftersom en så total utplåning väntar vår jord, måste vi leva heligt och gudfruktigt. Ni bör se fram emot den dagen med förväntan och göra ert för att påskynda den. Gud ska låta himlarna brinna upp och himlakropparna smälta och försvinna i flammor. Men istället för det gamla har han lovat oss nya himlar och en ny jord, där det bara kommer att finnas det som är gott. Kära vänner, medan ni väntar på att detta ska hända, ska ni kämpa för att leva utan att synda, i frid med alla. Och kom ihåg varför han dröjer, han ger oss tid att föra frälsningsbudskapet vidare till andra. Vår kloke och älskade bror Paulus har talat om samma saker i många av sina brev. En del av hans utläggningar är inte lätta att förstå och det finns alltid människor som i sin okunnighet drar fel slutsatser, precis som skriften ofta blir feltolkad. Tyvärr blir följden katastrofal. De går mot sin undergång. Jag varnar er i förväg, kära bröder, så att ni kan vara på er vakt och inte bli lurade av dessa gudlösa människors misstag för då blir ni också inblandade i dem. Väx istället i andlig styrka och lär känna vår Herre och Frälsare Jesus Kristus mer och mer. Honom tillhör all ära, både nu och i evighet. Farväl Petrus.